Hej allesammans, idag vill jag bara ge ett tips om en viktig sak att göra innan man börjar starta och registrera en massa konton på olika sociala medier. Mycket nöje. Hej, mitt namn är Tommy. Välkommen till min kanal där jag hjälper dig att bemästra social media. Så jag sitter här med min katt och jag funderar på vad är det viktigaste man behöver göra innan man registrerar sina konton på sociala medier. Om du har tagit mitt råd tidigare om och verkligen förstått hur viktigt det är att faktiskt finnas på precis alla sociala medier, så finns det ju ett par saker att tänka på. Det första är då namnet. Vad ska du heta? Och det är inte så enkelt som att hitta bara det bästa namnet någonsin. Jag skulle säga att det viktigaste är att hitta ett namn som är unikt. Och då finns det faktiskt en väldigt smart hemsida, namecheck.com. Det är namecheck.com. Jag kan lägga en länk i beskrivningen, påminn mig om jag har glömt. Och vad du gör där är att du skriver precis vad som helst. Om du vill heta rabinkaka, då kan du söka på rabinkaka och så kommer den se vilka domännamn som är redan upptagna, vilka sociala medier som är upptagna. Väldigt bra hemsida, den är helt gratis, den är fylld med en massa reklam och sånt. Men tjänsten i sig funkar hur bra som helst. Sen kan man även betala den tjänsten om man vill att de ska regga konton åt den. Men det går oftast väldigt fort att registrera sig på olika sociala medier. Så det är mitt främsta tips. Istället för att tänka på vad är ett bra namn, bestäm dig för ett unikt namn. Gå till den här hemsidan först och sök på det namn du kommer på. Det namnet som inte är taget någonstans, det är det namnet du ska ha. Det första bästa. Och sen så registrerar du ditt namn på alla sociala medier som finns. För varför det är så viktigt, det är för att om vi säger att du till exempel har en YouTube-kanal och du heter Rabinkaka då. Då kan helt enkelt folk anta att du finns här på Instagram. Så de går till Instagram och de söker på Rabinkaka. Men om de hittar någon annan som heter Rabinkaka där, som inte alls är du, då har du lite av ett problem. Så mitt främsta tips innan du gör någonting annat, det är gå in på namecheck.com och sök på ett bra namn som är helt unikt. Det var allt jag hade idag. Ett annat tips är också en liten bonusgrej på slutet, förlåt. Det är att du kollar igenom mina spellistor. Jag har en massa spellistor där jag ger olika tips beroende på vad ämnet gäller. Om det handlar om YouTube, om det handlar om Instagram eller bara motivationsvideor bara för att komma igång med dagen. Så gå in på den, på mina spellistor och på Namecheck, så ses vi imorgon. Vilken tid? Ja just det, 7:00. På återseende.